Oj, julipocka här hörni. Oj, det var jobbigt. Nu har jag tomten åkt barkcykel hela vägen. Hela vägen ner från Göteborg. Och nu förstår ni. Nu är jag nästan framme i Malmö. Titta, Åkarp. Det är bara en kilometer kvar till Malmö hörni. Men jag ska säga, Hallandsåsen. Oj vad det gick fort där. Fantastiskt, tomten aldrig mer åkt så fort. Helt fantastiskt. Nu går vi in till Malmö och ser hur vi hittar tomtemor där inne. Häng med! Julipocka här igen. Och nu är vi inne i centralen i Malmö. Och jag går och letar efter en tomtemor här. Jag ska fråga några om hon kan ha sett henne. Hänger ni med här nu? Vi frågar henne. Hej! Moj! Julipocka här. Har ni sett tomtemor kanske här? Ja, jag hörde faktiskt att hon skulle till Turning Torso. Så det är nog vad de Turning Torso. Det finns då. Turning Torso. Och vi får leta efter det. Häng med mig, kom igen. Hittat Turning Todde. Jättefint hus. Titta här kan ni se. Titta. Jättestort. Oj. Det går hela vägen till himlen. Men vet ni vad? Tomte får inte gå in. Vet inte vad ska göra nu. Men vänta. Det ringer. Det ringer på tipspromen. Telefonen 26, 26 och 26. Ja, hallå? Tomten. Ja, okej. Vet ni vad? Tomtemor syns. Vi hittat henne på en terminal i stan här. Jag måste sticka fort som bara den. Häng med nu, kom igen. Nu är Julipocka på terminalen här i Malmö. Nu ska vi fråga här och se. Hej, Tomtemor här. Har du sett Tomtemor här någonstans? Nej, hon har precis åkt härifrån. Hon hoppar in i en lastbil. Nej, vart åker bilen någonstans? Jag tror den gick till Jönköping faktiskt. Gud, perkele, satan! Måste till Jönköping! Oj! Får jag låna din skateboard? Absolut, ta den bara. Jag tar skateboarden till Jönköping. Då tar vi! Och ni åker till jultomt, julstugan nu så åker jag till Jönköping. Oj!